Den 18 och 19 november arrangerades Värmlands bokfestival i Karlstad. Den var tidigare känd som Värmländsk bokmässa men har nu döpts om till festival och hölls i år på Nöjesfabriken. Ett 80-tal utställare, scenframträdanden samt att mycket fokus hade lagts på barn och unga sammanfattar bokfestivalens 2 dagar ganska väl. Vad heter din nya bok? Den heter Utan att veta och det är den första delen i en serie som heter Underjorden. Och vad handlar den om? Den handlar om flickan Ellie som kommer ner till underjorden där hon är väntad av alla rikernas kungar där nere. Och de behöver hennes hjälp för att hon är nämligen människa och därför tror de att hon kan hjälpa dem att tänka ut en plan. För i underjorden så har en ond härskare rymt. Han heter Elakingen och de lyckas inte få tag på honom så de behöver hennes hjälp. Och du är lärare i grunden. Hur kommer det sig att du skrev en bok? Ja, det har nog varit en dröm för mig länge. Och när jag började titta mer och tänka ut att jag skulle förverkliga den här drömmen så kom jag fram till det att det vore nog bra att umgås med likasinnade. Så jag startade en författargrupp med andra som ville ge ut böcker. Vad jag än skrev och läste upp så lät det som jag pratade till barn. Och då slog det mig att aha, det är barnboksförfattare jag ska bli. Kan du berätta lite om boken du har här? Det kan jag göra. Det är en sagobok för vuxna kan man säga. Science fiction, fantasy och skräck. Vi gjorde en crowdfunding, alltså där vi ber backare egentligen att ge oss pengar innan boken är ute. Det gjorde vi förra året och plockade in $40,000. Och så använde vi dem för att publicera den här boken, kort och gott. Och den innehåller bilder också? Ja, precis. Det är en sagobok kan man säga. Bilderbok för vuxna. Det är 100 bilder från 5 olika konstnärer och mina texter till bilderna. Och de här 5 kommer från tv-spels- och spelbranschen. Och det här har varit en möjlighet för dem att få ut bilder i fysisk form. Eftersom tidigare så har de flesta jobbat antingen digitalt eller så har de gett ut de har gett ut i spel eller andra sådana former. Och nu har de fått en riktigt fin fysisk produkt då, som de kan visa upp. Hur kom ni på den här idén? Den kläcktes av 3 personer en sen natt där de konstaterade att det svenska spelundret borde på något sätt få den här fysiska representationen. Svenska tv- och dataspel genererar idag mer exportpengar än Volvo och Scania gör tillsammans, så att vi säljer mer digitala produkter än lastbilar från Sverige, vilket är ganska bisarrt. Och vi kände att vi behövde lyfta det på något sätt och visa upp det på det här sättet. Vad är det för böcker du står med här? Dels är det lite grann som jag och Micke Solbris har gjort ihop. Vi gjorde en dokumentärbok om min resa mot OS i Aten 2004. Så har vi ett par ordvitsarböcker vi har gjort tillsammans. En frågesportbok som jag gjorde ihop med Björn Hellberg för ett par 3 år sedan. Som jag har haft liggande hemma. Kände kul att vara här, träffa folk och försöka sälja lite böcker. Vad får du för respons av folket som kommer hit i montern då? Ja, de står och tjötar lite. En del köper något, en del står bara och pratar en stund. Och många hälsar och glada i alla fall. Det är väl det mest positiva kanske. Hur kom det sig att du började skriva böcker? Jag har alltid tyckt om att läsa. Jag tror att tycker man om att läsa vill man gärna skriva också. Och någonstans vill man försöka uttrycka sig. Och har liksom blivit att man har försökt gjort lite grann sådär. Så finns det alltid en dröm om att skriva något mer och större, men det får vänta ett tag till. Ja, vad har du för planer då för framtiden inom författarskapet? Klart det vore kul att skriva en ordentlig roman en vacker dag, men ja, det krävs mer disciplin och krävs mer tid än vi har just nu i alla fall, så att det får vänta ett tag till. Men har du en idé kanske om vad det ska handla om och så? Jag har många idéer, men det ska få ner på papper också. Jag ska hela idén hålla ihop i ett, men det har inte kommit så långt än. Det går runt lite folk och dansar här. Kan du berätta om det? Ja, det är Sundsta gymnasiets dansettor, alltså mina danselever som har gått en kvarts termin bara.
Och ja, jag ringde till chefen för det hela här, bokfestivalen, och sa att jag har en idé. För jag visste att de ville ha ungdomar med festivalen och sänka medelåldern och hitta fler människor som kommer hit. Och då tänkte jag att dans är också ett språk, så vi kan göra små berättelser. Så vi har gjort små historier som jag berättar små saker. Så de går runt här under en timmes tid och håller fokus och stannar upp och förmedlar någonting. Ganska lätt, enkelt, och barnen kan hjälpa. Vill du berätta lite om din nya bok? Ja, men den här boken är skriven för att inspirera helt enkelt barn och ungdomar och vuxna till att göra pyssel helt enkelt med mat. Så hur gick du tillväga när du skrev den? Ja, men jag tänker alltid basic. Till exempel har jag en pannkaka, en plätta, så tänker jag, vad kan jag göra med den? Då kan jag till exempel rulla ihop den, ta lite sylt och så gör jag lite såna streck som zigzag. Ta två russin och så tar jag en liten äppelbit och så blir det en orm, en pannkaksorm. Vem vill inte äta såna? Vad har barn sagt om den här boken? De tycker att den är bra. Dels för att det finns en barometer, en svårighetsgrad som säger liksom hur svårt det är. Men det är också en indikation på hur mycket stök det blir i köket för de vuxna. Det är ju liksom det som är meningen. Att man ska kunna liksom våga testa egentligen. Det är klart, det beror på vad man skriver. Kan du berätta lite om din nya bok? Min nya bok är en kriminalroman som utspelar sig i östra Värmland. I nutid kan man säga. Och som tar avstamp i en del gryende samhällsproblem. Som rasism och främlingsfientlighet. Vår oförmåga många gånger att förstå den lilla människan kan man säga. Och runt det har jag då byggt en historia. Hur kom det sig att du skrev den? Efter förra boken så var fortfarande det skrivsuget kvar riktigt mycket och kände samtidigt att jag vill inte skriva någonting liknande som jag har gjort. Hur gick processen då? Ja, det gick väldigt smidigt och jag bestämde mig lite så här smålöjligt för att min dotter då skulle till USA och var borta 6 veckor. Så jag bestämde mig för att jag skulle skriva klart boken under tiden hon var borta. Så det fick ta max 6 veckor.